Glas är en viktig del av den svenska självbilden. Som konst och till vardags, internationellt och i Sverige. Kommer det som händer i glasriket nu att krossa bilden av svenskt glas? Här i sydöstra Småland har Centrum för svensk glasindustri legat sedan 1700-talet. Och det var ingen slump att det blev så. Lokala politiker satsade på att ställa om de gamla järnbruken till glasbruk med tillverkning och export av hushållsglas, fönsterglas och konstglas. Som mest fanns ett hundratal aktiva glashyttor och bruken har varit navet som människors vardag har kretsat kring. Det var ju på andra hälften av 1800-talet som det var många glasbruk som samlades här nere då i den här regionen. Och det har väl lite olika skäl. Och det första är naturligtvis mycket ved. Man behövde det för ugnarna, det var en väldigt viktig bit. Och också att man hade vattenkraft för sliptrissorna. Det var väldigt modernt då att slipa glas och då behövde man ju dra igång de här sliptrissorna. Sen är det också så att det blev en högkonjunktur så småningom under 1800-talets andra hälft. Och då var det många duktiga glasarbetare då och mästare som startade eget helt enkelt. Och oftast kom de ju från Kosta glasbruk, och moderbruket som man säger, som startade 1742. Det var mycket servisglas. Det fanns ju inga konstnärer som var knutna till bruken. Det är ju det hemliga receptet sen för framgång att jobba med konstnärer i industrin då. Och konstnärerna vallfärdade till de småländska skogarna, bildade kollektiv och lärde sig att samarbeta med de mer traditionella glasblåsarna. Några av dem som satte sin prägel på glaskonsten var Monica Backström och Ann och Göran Werf, tillsammans med Bertil Wallin och Ulrika Hydman Wallin som fortfarande bor och jobbar i Åfors. Alltså det var ju så fantastiskt. Jag kom hit som keramiker. Och satt upp en keramikverkstad här. Jag följde med Bertil ner till Småland efter 2 år i USA. Men alltså, då hade vi en otrolig skjuts i glasriket med Erik Höglund som drog det stora lasset så tillvida att han hade slagit igenom. Med sitt typ mexikanska härliga glas hade en fantastisk vd, Erik Rosén. Som han plockade upp mig och sa att nu måste du komma och göra någonting romantiskt för det kan inte din man göra. Och då sa jag, är det bara för jag är kvinna? Jag är ingen särskilt stor romantiker, sa jag. Men okej, jag ska försöka. Alltså, drömmen för alla som gick på Konstfack var att jobba på glasbruk. På något vis så den där magin som det här materialet utstrålar. Alla längtade efter att få jobb inom glasindustrin eller på ett glasbruk. Så att när jag fick det så gick lite grann en dröm blev verklighet. Va? Vad är det i materialet som är så speciellt att jobba med? Det är det här att du liksom kan, med din ande så kan du liksom blåsa upp en bubbla som blir så tunn som ett äggskal och så skimrande och poetisk och lätt. Och samtidigt så kan du liksom jobba med det massiva materialet där ljuset, man jobbar ju med ljuset hela tiden. Det är hela tiden att fånga ljuset. Jag brukar säga att glas äter ljus. Tiden jagade i kapp glasriket och idag är ugnarna släckta och tysta. De nya ägarna som spred entusiasm och pengar bara för några år sedan ser inga möjligheter till lönsamhet i Orrefors, Kosta, Boda. Och i Åfors är bara måleriet kvar. Bruken har gått igenom många kriser sedan 1700-talet. Men den här gången verkar det vara på riktigt. Ja, men jag tror att Kosta Boda, Orrefors, Kosta Boda har kunnat överleva med en väldigt medveten inriktning på vår formgivning. Där man siktade in sig mer på det konstnärliga och det mer personliga och det som vi verkligen hela tiden har velat göra. Men då är det för liten marknadsföring, det är liksom för liten utblick ut i världen. Och då försvarar man sig från ägarhåll att vi har inte råd. Vi betalar dyra löner och vi är väldigt många anställda. Ja, det är ett paradigmskifte, det är en strukturförändring som har pågått i 20-30 år.
alltså där det har förutsättningar för glasriket har förändrats, det för industrin har förändrats, man har en globalisering av produktion, man har en globalisering av handeln, man har en annorlunda efterfråga av saker och ting, man köper inte samma som man kanske gjorde för 30 år sedan. Så alla de här, samhället förändras ju, va? Och då måste ju industrin och manufakturen, då måste ju hänga med på något sätt. Det är ju en liten tragedi egentligen om man tycker att svensk glasindustri är viktigt för Sverigebilden. Trots allt så om man frågar folk och vad de vet om Sverige så nämner man glas tillsammans med Ingmar Bergman och IKEA och Volvo och lite sånt där. Ja, verkligen. Och nu dör ju faktiskt en hel industri. Men parallellt med nedläggningar och tomma, tysta glasbruk pågår en rörelse framåt. Den nya generationens glaskonstnärer som ser möjligheten att bryta med traditionerna och skapa små, oberoende enheter. Det finns en puls av många människor som vill saker, och speciellt konstnärer som just när man kommer till ett sånt limbo eller en strukturomvandling, då är det oftast de som vågar ta tag i det och vågar forma och gå in i den här osäkerheten och säga, nej men vi gör någonting. Och det är det som är otroligt häftigt. Jag tror att vi mindre aktörer kommer nog vara, alltså glasriket ibland känns som en ekonomisk gimmick mer än en plats. När man blir för stor som bruken har blivit eller är, då måste det slängas in en väldigt massa design och det måste produceras och ugnarna ska fyllas och de ska tömmas och de ska fyllas och det måste finnas någon i slutändan som köper allting och det gör det inte längre och då fungerar det inte. Och då tror jag att vi som kanske är fria konstnärer och jobbar i egen regi, jag tror att vi kanske blir de som startar om det eller bygger det vidare. Och det som är fantastiskt här tycker jag är att helt plötsligt är jag här i en egen regi och har all fantastisk utrustning som jag aldrig hade kunnat drömma om. Och det är tack vare att bruken lägger ner. Så att mitt i den där tråkigheten så är det fantastiskt för oss och för bruken också på ett sätt, för vi använder det de lämnar efter sig. Det som nu sker inom studioglaset är att begåvade glasarbetare med en konstnärlig begåvning gör själva sitt glas. Och det öppnar ju upp väldigt mycket konstnärligt sett. Men det kommer ju aldrig ersätta den dynamik som har funnits med 30 glasbruk som i genomsnitt kanske haft 70-80 anställda som det har varit en gång. Så att jag tror att den perioden är över, jag tror det.